Men meningen till Erik som första, tror jag. Kom till åtta på sista. Ja. Ja. Och sist tog han etta. Den är bra. Jag tycker han är förbannat sena avblåsningen. Ja, det där är ändå bra. Ja. Ja. Men det där är rätt. Det är han en enda domar som tar. Men det där är helt rätt ju. Det är klart att man får en chans till. Men det är bästa han kan ju blåsa två sekunder tidigare. Varför då? Det är då, vet du vad som händer då? Då slappnar man av. Och då skjuter han ändå. Då får man bollen på sig när man är avslappnad. Det är där som är grejen. Nej. Det är sådär man ska göra på hörna. Man blåser för fan två sekunder för sent varannan gång. Ja, förutom där. Oj. Ja! Flipper eller? Gött! Ja, nästa på hållet.